Dag 304. Misstro och tvivel. Ormen var listigast av alla vilda djur som Herren Gud hade gjort. Den frågade kvinnan: har Gud verkligen sagt att ni inte får äta av något träd i trädgården? Första Mosebok kapitel 3 och vers 1. Har du varit med i samlingar där det plötsligt blir alldeles obehagligt och stelt i luften när någon börjar tala? För några år sedan var jag med om det vid flera tillfällen. Det var samma person som begärde ordet för att ställa frågor. Egentligen var det inget konstigt med själva frågorna eller att de ställdes. Ändå var det fler än jag som kände atmosfärsförändringen. Det tog mig ett tag att förstå vad som hände. Det verkade så harmlöst med frågorna ända tills jag insåg att personen egentligen inte ville höra svaren. Han ställde bara frågorna när han själv hade ett genomtänkt svar och när han trodde att han hade ett klart kunskapsövertag. Syftet med frågorna var inte att få till stånd ett samtal eller att lyfta fram viktig information. Syftet var att skapa misstro och tvivel. Han skulle aldrig ha frågat om han inte själv trodde att han visste svaret. Frågan var egentligen inget annat än en fälla. Har Gud verkligen sagt att ni inte får äta av något träd i trädgården? Det låter som en försynt och lite trevande fråga. Men det är inte så att ormen inte vet svaret. Tvärtom. Ormen frågar inte för att få höra vad Adam och Eva tänker. Inte heller ställer ormen frågan för att han saknar information. Ormen ställer sin fråga för att skapa tvivel och få Adam och Eva i gungning. Vi människor har ibland en otrevlig tendens att utnyttja vårt övertag i kunskap för att göra andra osäkra eller missmodiga. En del kallar det för härskarteknik. Jag kallar det för ormfasoner. Bestäm dig för att aldrig utnyttja ditt kunskapsövertag för att göra andra människor osäkra och tvivlande. Använd aldrig det du vet för att försöka manipulera andra och styra dem utan att de vet om det och själva går med på det. Med andra ord, håll ormen i dig i schack. Gud välsigna dig idag.